stanna. Ah. Vi har aldrig satt Greger tidigare i en sån här situation med förhoppningsvis många andra hundar. Nu vet vi inte om det är hundar där, såklart. Det kan man inte garantera. I den här hundgården då, det är dit vi på väg nu. Det ska bli skitkul att se hur han handskas med såna situationer. Mm. Vi har varit ute och gått med honom och så han, ju, han blir alltid så här. Han vill alltid komma fram till hundarna så. Man, han skäller inte eller så. Ingenting, han är väldigt lugn så. Ja, det kommer säkert skitbra. Han är ju så här lite high on life typ. Ja, bara snäll. Ja. Vi bara hälsa på alla. Kissa. Hejsan. Är det okej att komma in? Hej. Hej. Fanns det inte en sån hund du vill ha? Ja, de är så jävla goda. Ha, alltså det var väldigt fridfullt. Mm. Han är så duktig alltså. När man är där med Anton så är det ju kaos. Han skäller och springer och så är så här, polisen är säkert sett innan och så här. Men Greger var jättesnäll. Mm. Alltså så här, gick inte hälsa på alla, skällde inte en enda gång heller. Så det var ju väldigt fridfullt. Ska vi ta på andra aktiviteter här för Greger? Greger. Nu är du Gregerjävel, ska du vara med här och handla foder? Det kan inte vara att du ska få exakt allt serverat. Vilken vill du ha? Vad känner du? Greger. Det här brukar vi ju köra på då. Tycker du om den här? Jag gillar den och den och den och den och den och den och den. Och allihopa här gillar jag. Jag heter Greger och nu ska vi åka ut till farmor. Jag tar med mina brorsor med båda bröderna så vi kan, jag tänker hänga tillsammans liksom bara. Här har vi en annan byverkan. Kom och åker grabbar. Fan! Alltså, duktig! Jag fattar inte varför han är så duktig. Vi drog hit för vi hade tänkt att lära han det här liksom. Men han har varit jättedålig på det sist. Ja. Jag vet inte vad som hände. Han är skitduktig alltså. Greger, ska vi få hälsa här på hästen? Får du vara snäll? Vad var det? Titta vad snäll! Vad duktig du är! Jätteduktig! Duktig! Duktig kille! Jätteduktig! Tack Greger! Han luktar ner röv på honom. All right, nu är det så här att vi tänkte att Greger ska få träffa sina förfäder, släktingar liksom. Så vi är på väg här i Nolhaga nu för att bara han ska få säga hej liksom. Och bara känna av vart han kommer ifrån. Titta Greger, jag går ifrån dig nu men dina släktingar är där borta. Det är mamma, pappa och brorsan. Han känner sig ett nu. Vi är på släktträff. Det känns som att Greger är färdig med sina förfäder. Jag tittar. Han är ju fortfarande en grisjävel. Men. Så tror han dissa. De är trötta på han. Jag kommer till stationen. Jag tänkte bara flika in en snabb fråga här nu när vi ändå är igång så. Har ni några tips till sysselsättning för hund? Jag har jättesvårt att sysselsätta Greger. Så när man åker till hundgården till exempel, han går ju bara runt där så här. Som att gå en promenad typ.
Och med Anton typ så brukar jag lägga i mat i flaska, så brukar det vara jättebra sysselsättning. Men Greger bryr sig inte riktigt om han det. Han bryr sig inte om någonting. Han bryr sig inte om någonting. Så han är jättesvår att liksom, och göra trött, för han vill ju inte riktigt så här. Han har ingen favoritleksak som man kan gömma typ så han ska söka upp den typ. Eller så här. Ja, då bryr han sig inte. Han bryr sig inte, då hämtar han bara en annan leksak. Det är så här, alltså har ni några tips bara? Det svåraste hunden någonsin har träffat att sysselsätta. Greget. Vänta. Vänta. Hittar ni mig? Var är mamma? Greger, var är mamma? Greger! Alltså, fan vad... Han är så fucking jävla. Alltså det är ju inget illa menat, men Greger är ju fan den dummaste hunden jag träffar. Han är helt jävla blåsa. Och det är svårt, och det är svårt att hitta saker som han, alltså, som han ger sig blanka fan i. Så han bryr sig inte om något. Men vill ni ha en del två av Dam och Greger så kan ni ju typ ge Let Us Know då. Hela grabbgänget! Varför är det helt sörligt på bordet? För att han attackerar allt som finns att äta. Hej då! Ses imorgon!